Cybersäkerhetsbolaget Yubico har släppt sin fullständiga rapport efter att man vinstvarnade för knappt 3 veckor sedan. Man redovisar i stort i linje med de preliminära siffrorna. Omsättningen minskade till knappt 548 miljoner kronor och rörelseresultatet sjönk till knappt 80 miljoner kronor. Och det här ger en marginal strax under 15%. Bolagets vd Mattias Danielsson finns med oss. God morgon och välkommen Mattias. God morgon. Du får gärna ta och lägga ut bilden själv här. Ni släppte ju alltså siffror redan för 3 veckor sedan. Jag förstår det som att ni kanske inte är helt nöjda. Kan du utveckla lite hur ni ser på kvartalet här? Ja, men vi gjorde en så kallad vinstvarning och det handlade egentligen inte om att intäkterna eller vinsten för den delen avvek särskilt ifrån vad konsensus låg, utan det var det faktum att vår orderingång var betydligt svagare än vad vi hade räknat med och vad konsensus var. Vi hade ju dessutom stuckit ut hakan i Q2 och sagt att vi såg bra fart i ett antal kunddiskussioner och därför förväntar oss en bra orderingång i Q3 och då kände vi oss att vi var tvungna när inte utfallet blev det vi hade förväntat oss. Så vi har en vinstvarning. Sen siffrorna som vi släpper idag är ju i linje med det, då, precis som du sa, med det som vi släppte i vår pressrelease i 23 oktober. Det ytterligare informationen är väl egentligen 2 grejer. Dels så säger vi att vi upplever trots att orderingången motsvarade inte våra förväntningar. Och det som fattas det här kvartalet det var stora affärer, det vill säga affärer över ungefär $1 miljon. Tittar du på små och medelstora affärer under $1 miljon, ja, då ser du en bra och stabil tillväxt. Så den underliggande tillväxten finns där. Men från kvartal till kvartal så är det väldigt hög volatilitet när det kommer till de stora beställningarna. Och nu hade vi då ett kvartal där inte våra förväntningar infriades på ett antal kunddiskussioner. Det vill säga att vi inte nådde avslut under Q3 på huvudsakligen då befintliga kundrelationer som då skulle gå till en större användargrupp än vad de för tillfället har. Ja, precis. Jag ser att du skriver att de här inköpsprocesserna framförallt i USA har tagit lite längre tid. Finns det någon generell förklaring till varför det drar ut på tiden? Ja, ungefär hälften är hänförligt till amerikansk offentlig sektor där Q3 normalt sett är ett väldigt starkt kvartal, men nu istället så blir det en government shutdown, vilket gjorde att i princip inga nybeställningar kom in. Och där finns det en tydlig trend. När det kommer till övriga bitar inom privat sektor, där kan vi inte se en tydlig linje förutom att det gemensamma utfallet är att du har fått fördröjningar. Det är, med något undantag så är det inte så att affärerna har fallit bort, men däremot kan man se att det här är affärer som har rullat vidare in i Q4 eller har bara resulterat i en mindre beställning i Q3. Men där har vi ingen tydlig gemensam faktor. Jag minns annars att ni såg en nedgång i orderingången tidigare i år och du pratade då om att det här mer eller mindre var tillfälliga faktorer. Nu när vi ändå ser den här nedgången igen, hur länge tror du det kan ta innan orderingången börjar ta fart igen? Det är lite svårt att säga. Det som är positivt då, det är att vi fortsätter att se bra fart på små och medelstora affärer och vi attraherar nya kunder och säljer mer till befintliga kunder. Hade det inte varit för den, då hade jag varit mer bekymrad. Sen hur snabbt återhämtningen sker, det är lite svårt att säga. Tittar man mer långsiktigt så är det inget ovanligt med oss. Vi har långsiktiga mål som säger att vi ska växa med i genomsnitt 25% på årsbasis. Men tittar det och sett ut över åren, då är det ofta att du har ett år med låg eller negativ tillväxt och sen som följs av ett år med väldigt hög tillväxt. I 2024 så hade vi väldigt hög tillväxt. Nu i år så har vi betydligt lägre tillväxt. Så att det är svårt att säga exakt när det kommer, men sett på sikt så upplever vi att marknaden växer. Vi har en väldigt stark position och vi jobbar med väldigt stora kunder som bara delvis rullat ut än så länge. Det gör att vi är optimistiska på lång sikt. Jag vill också hinna prata lite om ert prenumerationserbjudande. Du har ju tidigare pratat om att det här var ett ganska positiv trend här. Nu ser vi även att orderingången inom det här segmentet så att säga sjunker. Skulle du säga att den positiva trenden har vänt här? Nej, det tror jag faktiskt inte. En stor del av våra orderingång när det kommer till prenumerationsaffärer är ju stora beställningar. Så att det du ser att du inte hade den här fortsatt positiva trenden på subscription, då upplever det är kopplat till just den första. Det vill säga att det var en avsaknad av stora affärer under Q3. Jag upplever att vi har ett genombrott och kommer in i nya segment med prenumerationserbjudandet och att vi även expanderat geografiskt. Så där ser jag inget trendbrott.
Jag har också pratat lite om ert rörelseresultat. Givet omsättningsminskningar så känns det som att det är ganska kraftig försämring av rörelseresultatet här. Och jag vet att du har pratat tidigare om att det är viktigt att ni håller kostnaderna under kontroll. Tycker du att ni gör det som det är just nu, eller finns det ställen där ni kan effektivisera ytterligare? Det finns det absolut, men jag tror nog inte, alltså jag skulle säga med tanke på att vi inte nådde de volymer vi hade förväntat oss riktigt, så att då vinstmarginalen bara är 15% ser jag inte som så dramatiskt. Sen så har vi liksom, vi har fortsatt att växa organisationen, även om vi har dragit ner något i de tillväxtplan vi har. Det är ju för att vi är långsiktig tillväxt som vi eftersträvar, så vi kan inte göra alldeles så snabba omsvängningar där. Men sen är det som du säger, det är till att vi gnetar och ser till att är kostnadsmedvetna i organisationen. Och det upplever jag att vi har en god disciplin faktiskt. Mm. Så avslutningsvis, kan du säga någonting om hur det här fjärde kvartalet har inletts, eller hur du ser på avslutningen av 2025 här? Nej, jag får väl akta mig för det, kortsiktiga prognoser. Det vi kan se är att vi har bra fart i små och medelstora affärer. Sen så stora affärer av någon anledning brukar alltid ske mot slutet av kvartalet, så där får vi återkomma när det släpper Q4-siffrorna. Men vis av erfarenheten ska jag nog inte göra kortsiktiga prognoser utan istället hålla fast vid våra långsiktiga mål. Då ser vi fram emot Q4-rapporten. Stort tack Mattias Danielsson för att du var med oss. Tack så mycket. Och med det så är det dags att avsluta den här sändningen. Om ungefär en kvart så drar vi igång Börsfrukost här på EFN. Missa inte det. Tack så länge. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.